I början på 2024 var det en gospeldag i Mobäckenkyrkan. Innan Stina Bolin berättar om arrangemanget får du ett smakprov från ett av övningspassen. Idag så är det gospeldag på Mobäckenkyrkan som EFS Västerbotten arrangerar tillsammans med Sensus och Svenska kyrkan. Och bakgrunden, är det här en idé som har legat och grott länge? Bakgrunden är egentligen att vi försöker ha en stor kördag varje år i Skellefteå. Och i år så hörde helt enkelt Marcus av sig till oss och frågade ifall vi var intresserade av att han kom. Och det var vi, så då blev det en gospeldag i år. Mm. Och hur är då själva dagen upplagd? Dagen är upplagd så att det är övning, mat, fika, gemenskap. Och sen så avslutar vi med gudstjänst, musikgudstjänst klockan 18. Och de som då är med, har de fått någonting i förväg att ta tag i? Eller allt händer här idag? Det har gått att lyssna och kolla på låtarna innan. Okay. För de som har velat. Men annars så har det gått jättebra att också bara komma hit. Precis som man är. Mm. Och hur marknadsför man då en sån här kördag? Det gör vi via våra egna kanaler på EFS Västerbotten. Via affischer och via Facebook och Instagram. Och personlig kommunikation. Mm. Och vad har då resultatet blivit? Och det har blivit ett jättebra resultat. Det blev över 90 anmälda. Över 90? Så det känns jättekul. Och hur känns det för dig då att vara den som är och drar i tåtarna för att det här ska fungera? Men det känns bra. Jag tycker att det rullar på fint. Och jag hoppas att det kommer fortsätta göra det resten av dagen. Nu är det dags att körledaren Marcus får presentera sig. Jag är Marcus som sagt, jobbar som körledare i ungefär 10 års tid nu nere i Stockholm, Uppsala området. Och nu hamnar jag uppe i Jörn här och nu fick jag chansen att göra den här gospeldagen här på Mobacken. Som är en plats där jag har tillbringat många somrar, för min farfar är härifrån. Och det här med gospel, minns du när du upptäckte att ja, men gospel, det är någonting speciellt? Absolut. Min första upplevelse av gospel, det var när jag var i missionskyrkan i Östhammar där jag växte upp. Och hade en fantastisk körledare där som heter Lotten Mattsson
som började lära oss gospellåtar på tonårsgruppen. Och då så stannade vi oftast till långt in på natten och sjöng gospel tillsammans. Så det är mitt första minne, och då var jag kanske 11-12 år gammal. Och steget då från att vara med och sjunga till att vara den som dirigerar och leder och inspirerar. När tog du det steget? Jag jobbade i en församling i Stockholm ute i Flemingsberg, och då frågade kyrkoherden om jag kunde starta upp en gospelkör. Och det sa jag, då sa jag, ja, det har jag aldrig gjort förut, men det ska jag nog kanske klara av. Så på den vägen är det, och nu ungefär 10-12 år sedan, senare så är jag fortfarande inom gospelvärlden. Mm. Och vad är då det bästa med gospel? Det absolut bästa med gospel är glädjen och budskapet. Att det alltid finns någon som finns där för dig, oavsett var i livet du befinner dig. Och det är det gospelbudskapet jag vill dela med alla som är med på mina workshops och på konserterna. Att liksom, du är inte ensam, och liksom, oavsett var du befinner dig i livet, så finns det alltid någon som lyfter dig. Och gospel och Sverige så där, men USA framförallt. Hur många gånger har du fått vara i USA och gospela på? Jag har faktiskt bara varit i USA en gång, men jag hoppas på att få komma dit snart igen, för det är ju verkligen liksom the motherland of gospel. Men jag tycker ändå att Sverige är en av de ledande genom gospel utanför USA. Och ja, nu har ni jobbat halva dagen, och hur är upplägget nu resten av dagen efter lunch fram till konserten? Precis, nu har vi ätit en jättegod lunch, och sen så ska vi fortsätta med låtarna. Vi har 3 låtar kvar nu, vi har gått igenom 3 låtar redan, och så vi fortsätter jobba med det, och sen så ska vi börja jobba med nyanser och vad man ska tänka på. Jag är ganska noga med det här att när jag ska leverera budskapet, texterna, det är de som ska komma fram i sångerna. Inte kanske att det ska låta perfekt, utan det är budskapet till församlingarna som är och lyssnar som är det viktiga. Emily var en av deltagarna på gospeldagen, och det speciella med henne är att hon bor i USA, men var tillsammans med sin familj i Sverige under några veckor för att hälsa på släkten. Och då dök den här möjligheten upp som både hon och hennes pappa nappade på. Och trots att hon bor i gospellandet USA, så var det här första gången hon sjöng gospel. Är det här första gången du sjunger gospel? Jo, det är det. Men vad var det då som fick dig att nappa på detta? Ja, pappa såg att det här skulle bli... Vi har ju varit här förut. Pappa var präst här några år sedan. Så vi var ju med på gudstjänst någon gång, och de sa att det här skulle bli vad det är. Och pappa sa, vi kan gärna komma. Och så han är med mig här idag, och det här är absolut fantastiskt. Ja. Men då, det du får vara med om idag, känns det då som att det här med gospel kan bli någonting för dig framöver? Det kan bli, ja, jag vet inte. Det är jätteroligt, det är det. Och om det finns någon gång som jag kan göra det här igen, så gör jag det gärna. Mm. Och vad har varit upplevelsen så här långt idag? Ja, det är bara härligt. Hela dagen, jag blir så glad av att sjunga så här. Och ja, jag älskar att sjunga. Och här får jag stå och sjunga hela dagen. Och det är helt fantastiskt. Ja, men jättehärligt. Ja, men gospel, vad betyder det för dig? Ja, som han sa ju, körledaren sa senare, eller han sa att det var ju glädje. Och det är ju glädje. Det är ju bara så roligt att stå och sjunga så här och dela med sig med alla som hör och alla som sjunger. Det är ju jättehärligt att få göra. Thank you.
När vårt budskapsreporter lämnade gospeldagen återstod ytterligare ett par timmar att öva och finslipa samt en välförtjänt paus innan dagen avslutades med en gudstjänst som fylldes av äkta gospelglädje.